som trio som vi har sett flera gånger den här helgen tillsammans. Lewis Hamilton, Charles Leclerc, George Russell, Lance Stroll, Carlos Sainz, Oscar Piastri, stark insats i den här tredje avslutande träningen på nionde, och så Pierre Gasly, bästa alpinförare på tionde. Fernando Alonso på elfte, den ligger nästa bakom.